Hallå! Hallå! Jag kommer inte ut ur sängen, din katt är vägen. Oj då. Oj då. Flytta på dig, lilla kejsen. Kanske får flytta sängen. Kissar du i den? Varför får jag inte flytta? Ja, det är för de säger att du använder den just nu. Skrälle. Ja, tack. Det är precis som en riktig katt alltså. Ja. Ja, vi fortsätter vår strävan. Det gör vi. Mot att tjäna så mycket pengar vi bara kan. Mm-hmm. Så att, ja. Springa och snatta. Kolla om de säljer något i clearance-binnen. Ja. Ja. Fiska. Ja. Ja. Det låter ju rimligt. Det låter rimligt. Oj, jag har 13 000. Nice, jag har 8,5. Gud, vad bra. Då har vi ju råd med någonting. Då har vi faktiskt. Jag swishar dig. Ja. Alla mina pening. Ja, det blir bra. Mm. Vi vill tacka Pierre för att han gjorde den här swishningen möjlig. Mm, tacka Pierre. Tjena, Louise. Ska vi se. Raspi. 1000 kronor. Nice. Nice. En. Wow. Har jag 34 kronor kvar. Nice. Mm. Vad ska man ställa sig fiska idag då? Ja. Jag tror att det är valfritt. Mm, ja men precis, eftersom att vi inte ska peta med speciella fiskar och sådär, så kan vi ju lika gärna. Ja. Kan jag ju fiska vad jag känner för? Det kan du göra. Åh, ja, En pinne, tack. Är de på item här idag, man tror? Hoppas inte dig. Nej. Oj, nu står jag vägen för tjejen. Aj, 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 aj. Ah, jag gick igenom mig, vilken tur. Jag ska ner i majnen. Ja, det ska jag nu. Jag har något i clearance-binnen. Hugga sten och sånt. Jaha. Hurra. Corn. Summer of fall. Jam. Fall. Sun. Summer of fall. Nej. Jag hade ju ändå inte råd med något. Men det var bara en massa sommargrejer. Ja, men det kan vi ju ha i växthuset. Ja, det är sant. Men ja, jag hade ändå inte råd eftersom jag har 34. Ja, typiskt. Ja. Imorgon. Eller vad är det för dag idag? Torsdag. Torsdag, ja. Jag tänkte att imorgon är det onsdag, men det är det ju inte. Nej, verkligen inte. Verkligen inte. Jag skulle kunna säga att det är så långt ifrån onsdag som möjligt nästan. Oh. Aj, aj, aj. Krabb, krabb, krabb. Tjena Sebastian. Ooh, fisherman. Tacka, tacka. Nice. Dö. Nej, dwarf scroll. Aj. Skiter väl jag i. Det är meningslöst. Har inte tänkt prata med dwarfen. Nej. Not this time. Det känns nästan som att de är glada, för det går ju väldigt bra för mig just nu. Mm, ja, men då är de nog glada. Det bara var otur att jag fick en pinne på första. Ja. Kan vara. Snälla ge mig något bra i de här kistorna. Nej. Bara skit. Så typiskt. Typiskt. Nej. Ja, tur. Det var så här att det kommer jättemånga.
sådär grönt, vet du, när det låter. Jaha, fy fan. Usch. Men jag fick en stege. Nice. Mycket bra. Mm-hmm. Precis i rättan tid. Nu är jag på de här mörka nivåerna. Vilken nivå? 33. 33, se till när du når 40 så ska jag besöka dig. Ja. Säg hej. Plocka upp min loot. Mm-hmm. Det finns ju ett bättre svärd på nivå 25, tror jag. Mm. Och för det är ju ändå bra med tanke på att vi har de här odjuren hemma. Annars hade det ju varit skitsamma. Aj då. Min energi är slut och jag har ingen mat. Aj, aj, aj. Det var ju synd. Det var tråkigt dig. Ska du plocka lite salmon berries på vägen? Inte för att det ger så mycket i och för sig. Du kan väl få ner en halvtimme till, typ. Ja. Vi ska se om jag kan komma ner ändå. Mm. Kanske om jag dödar monster här, att det blir en trapp. Mm. Aj, de bits. Aj, aj, aj. Bits hårt. Mm. Taskigt. Ja. Ah, nej, fiskjävel. Nice. Jag kom till 35. Ah, satan. Ja, gud vad bra. Mm. Det är en riktig slö fisksort. Aj, aj, aj. Ja, trevligt när man får den som omväxling. Och sen så var den så skitsnabb. Vissa fiskar är ju omöjliga att ta. Mm. När man är i en låg nivå. Mm. Men det är ju lite kul ändå att man får försöka. Ja, det är faktiskt bra. Mm, att det inte är så, nej men du kan inte fånga Legendary för nivå 8, utan rent teoretiskt kan jag ha tur och ja, vara duktig. Mm. Så att jag klarar det tidigare liksom. Inte nu på nivå, var jag 2 eller 1, men... Ja. New record. Nu ska jag köpa 15 mixed seed för 15 kronor. Trevligt. Sunflower seeds. För 48. Ska kolla vad de kostar. Mm. Ja, det vet jag ju inte för det är inte sommar. Nej. Men det borde vara mer än 48. Ja, tycker det. Brukar inte de kosta 150? Jo. Och de här växer ju galet och så kan man plantera igen. Mm. Så det borde ju vara bra. Kör vi in. Ja. Jag tror att det var ett bra beslut. Mm. Det känns ju som att det går bra för oss. Vi har råd att... Ja. Mm. Och jag kommer inte orka vattna. Pam, förlorar då. Aj, aj, aj. Den lilla luringen. Mm. Har du någon energi kvar? 2 cherry saplings ska man sno idag. Ja, då. Var han inte där? Nej. Ja, ah, då kom jag. Gått till pubben, tror jag. Mm. Trevligt för han. Ta en liten paus. Ja, precis. Efter det hårda slutet. Mm-hmm. Det är faktiskt jobbigt att stå... Han är ju här. What? Gick du längst bort i hörnet, kanske? Nej, jag gick in och snodde och så gick jag ut igen. Jag ska testa. Ja, om man står bakom kassan så funkar det i alla fall. Ja, ah, men gud vad bra. Tänk om jag hade åkt fast. Jag såg honom. Fast det är ju nu man ska göra det när man inte har några pengar. Ja, precis. Jag hade gjort snott mina 34 kronor liksom. Jag vill att jag ska plantera åt det, eller? Ja, plantera kan jag göra med vattna. Okej, men då tar jag och fyller på med lilla vattenkanna. Så jag är redo. Ska sälja resten av skiten här. Ska vi se, det var 15 frön. Nej, 36 sa jag. Usch, 36. Ajabaja, så många. Mhm.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 11, 12, 13, 14. Inte meningen att stressa dig. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, nu har jag 10 kvar. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. En kvar bara. 37, ja. Så. Mm. Jaha! Vattna, vattna, liten. Mycket spännande. Spännande. Spännande med mixed seeds. Det ser ut att vara väldigt mycket samma. Potatis. Nej, det var... Och koll... Nej, potatis. Solros. Ja, de här, ja. Sista jag satte ju. Ja. Förklara saker, jag var så jäkla. Det var inte så random. Sålde du dina såna? Nej, du snattade inte av hand då, ja. Nej, det var inget. Ingenting alls var det. Spännande. Oj, oj, oj. In och göm oss. Ah! Han bet på mig. Aj, aj, aj. Han bet mig i hälen. Åh, oh, titta. Helt värdelöst. Men ja. Det jag hade råd med. Ja. Nu är ska det jag göra det med? Ja, 40 och 25 000. Mm. Jag tjänade 2000 idag. Ja, 2,5 fick jag. Mm, gött. Det här går ju geschwint. Mhm. Det är 5000 nästan. Ja, nästan. Varför vaknar ju din säng? Konstigt. Oh, vad det har växt. Persika trädet. Ja. Och regn idag igen. Ja, trevligt. Då får man ju gå in och vattna i växthuset då, ja. Ja, och jag tar de fröna vi har här. Mm. Ja. Och jag har ingen home med mig, har du det? Det har jag. Det är bara 5 frön. 5 frön. 1, 2, 3, 4, 5. Vattna, vattna, vattna. Vattna min lille gröda. Vår lille gröda. Det ska växa. Jag måste vattna en kväll. Mm. IRL. IRL. Ja, det var väl ett tag sedan det regnade. Mm. Det börjar bli torrt i gräset. Mm. Ja, hur har det gått med dina odlingar förresten? Det är de du tog ut för att det inte skulle bli... Kattebetet? Inte jättebra. Nej. Jag satte vallmon ute nu. Så jag hoppas att den klarar sig i alla fall. Men i övrigt så tror jag inte att det kommer bli så mycket. Nej. Batsingen, batsingen. Mina brysselkål... saplings. Vad fan heter det? Ja, vad heter det? Ja, men det... Ja, växter. Ja, miniplantor. Ja, de satte jag ju ut och de försvann ju typ direkt. Det måste vara någon som käkar upp dem. Ja, det var väl som en liten buffé kan jag tänka mig. Mm-hmm. Du har ju rådjur på tomten. Det har vi ju sett bildbevis på, så att... Nu säger jag inte att det var dem. Men... Det kan vara. Kan vara. Ja, oh, söta. Ja, oh, jättekult. Och jävlar, det var snabbis. Hugg, hugg, hugg. Hugga, hugga, hugga. Är det tur att man kan köpa så mycket färdigt ändå? Typ tomatplantor och paprika och sådär. Ja, verkligen. Köpte en tomatplanta. Mm. Nu när du ändå har ett så fint växthus liksom. Och sen gräslöken som jag satte där i.
Den kommer ju varje år nu. Ja, det är ju väldigt trevligt. Så att den är ju kvar. Så satte jag lite basilika och så rätt i. Så att säga. Ja, trevligt. Tomat och basilika är ju så jävla gott i sin mat. Ja, verkligen. Kan man nypa av och äta direkt ifrån växthuset också när man Fy fan vad gott. Bara mozzarella som saknas och olivoljan. Ja, precis. Fy fan vad mysigt. Jag är hungrig. Ge mig ett T. T. Ge mig ett R. R. Finns något att köpa nu när jag har pengar? Ge mig en trapp. Man kan tjocklyfta ifrån glassaffären också. Ja. Får man nog glass? Skulle göra det, ja, men precis. Kanske om man hade fått sådär en 90 glassar. Precis. Kanske man får. Nu är jag på level 40. Nice! Melon seeds. Ja, den säger 96 bara... 96 kronor styck. Ja, vet inte. Ska googla. Man får ingenting för det. Man ska bara ner i botten på minen. Så du behöver ju inte ta det... Nej, då kan jag vänta. Nu om du inte vill. Nej. Behöver inte jogga dit så att säga. Nej. Melon seeds. Kostar 84 här och kostar 80 på hos Pierre. Så då är det ju faktiskt ja, det ett är bra inte pris. Så jättemycket skillnad. Nej. Då köper vi dem för alla mina pengar. Ja. Så hoppas vi att vi får en stor en. Det får man inte i växthuset. Nej, ja, det var tråkigt. Ja, det var mycket trist. Alla hatar mellansids. Vilket är ju logiskt. De hatar väl alla frön, va? Ja. Det kan man ju förstå. Det är ju inte jättekul att få ett frö. Nej. Ett frö, liksom. Precis. Nej. Nappi höll med. Ska vi se. Och så kan man sälja melonen för... mellan... $250 to $550. Beroende på... Oj, mjau, mjau! Ja, han är sur! Varför har han sur då? För att Lucy ligger och sover antagligen. Jaha, han vill busa. Jag ska skicka en bild till dig. Jag ska se om jag kan komma ihåg. Det kommer jag aldrig komma ihåg. Men om jag kommer ihåg så ska jag lägga in bilden här. På Tiger. Hon har ju varit hos Eriks pappi. Hon ser så sur ut på bilden de skickade när vi frågade hur hon mådde. Ja. Stackars kisen. Ja, lilla kisen. Hon hade hellre varit på landet. Det förstår man ju. Så, skicka på Messenger. Jag kan ju ta in bilden för tusan. Ja, vad bra. Perfekt. Jag kommer aldrig komma ihåg när jag ska redigera det här om 2 veckor. Ja. Nu kom bilden här. Jag vill inte. Jag vill vara på landet. Äta mig. Ja. Ja, så här står du och gluttar. Ja, så väntar. Undrar hur långt bort. Alltså, vad var det han stod någonstans? Han stod ju och kollade in i hyllan där. Ja. Det blir 5 han slutar, Montrö. Jag tror det är på fredagar går han ju till pumpen. Så ja, det borde vara lite tidigare. Jag sätter mig och låtsas be. Du kan be till mammon.
Ja. Oj. Nu sparkar jag katten. Oj då. Det är klart inte jag ser det på min skärm. Gud vad dum jag är. Ja. 4 äppelsäpplings. 5 tulpanbulbs. Och 4 wheatflowers. Ska jag plantera tulpanerna? Ja, det kan du göra i växthuset. Ja. Precis. 4 äpplingsis. Det var ju faktiskt väldigt bra. Ja, det är ju mycket pengar det. Mm-hmm. Tack Pierre. Hejdå. Tack Pierre. Han borde ju märka något. Ja, men precis. Vad tycker du? Det borde finnas, alltså att man får ett brev eller något så här bara, vi har förlorat så mycket pengar på att det har varit snatteri i butiken, typ, om du vet vem det är, säg till. Typ. Ja, det hade varit jättekul om han anställde någon för att vara vakt. Guard. Mm. Så att den liksom så här, man fick passa på när den tittade bort. Jag sålde fröna. Attans. Vi ska nog bara gå. Ja, och jag tror väl det. Jag ska ju på fest. Andra. Nej, inte andra. Nästa helg. Mm. Kul. Vad det är nu är för datum, men det är ju 90-tals tema i min grupp. Ja, roligt. Så jag ska ha HR-mascaran som jag aldrig använde. Oh, ja, var låg den någonstans? Jag hade ju den i där nere på telefonbänken. Men vi glömde ju den då. Ja. Kul. Fan vad roligt. Ja, så ska jag göra en riktig sån frisyr. Ja, oh, gud vad kul. Zigzagbena kanske. Ja, men det är klart du måste ha zigzagbena. Och så ska jag ha en klänning med så tunna axelband och en t-shirt under. Ja. Precis. Och så skulle du ha fjärilar i håret eller hur var det? Ja, såna fjärilsklämmor. Ja, precis. Oj. Och så köpte jag ett halsband på H&M för det är ju typ 90-tals tema på H&M nu. Gud ja. Med det fanns 2 kedjor och så är det 2 fjärilar i olika stil så. Så tänkte jag att jag gör en egen choker bara med ett svart band så. Ja. Fy fan vad roligt. Katten är jobbig, det tycker jag. Katten är jobbig, men det säger vi tack för idag. Ja, så ses vi igen nästa vecka. Hurra. Det gör vi. Hejdå.